Ligger då de här tre punkterna på en rät linje eller inte? Och målet då, det är ju att bestämma ja eller nej på den här frågan och hur gör jag det då? Jo, då är det så att om jag har tre stycken punkter så måste lutningen mellan de här tre punkterna vara lika stor. Så om jag tar och räknar ut lutningen mellan de här två punkterna först och sen räknar jag ut lutningen antingen mellan den punkten och den punkten eller den punkten och den punkten så kan jag då avgöra om de här tre punkterna ligger på samma räta linje. Om de gör det så är K-värdet lika stort. Får jag något annat värde på de här K-värdena så att de inte blir lika stora så ligger de inte på samma räta linje. Och K-värdet kan jag beräkna som följande som då y2 minus y1 x2 minus x1 sådär Så jag tittar på, eh, studera lutningen mellan punkten minus 2 och 1 och den här punkten då kan vi ta minus 1 och 0 så k-värdet här kan vi kalla för k-värde 1. Och så bestämmer jag vilken punkt som är punkt 1 och punkt 2. Då kan jag säga att det där är punkt 2 och det där är punkt 1. Så där man, skulle kunna göra åt, eh, man skulle kunna göra tvärtom också. Så har vi y-värdet här. Det blir 0 minus y-värdet där som är 1. x-värdet i punkten 2 minus 1 minus x-värdet där som är minus 2. Så då får jag minus 1 genom minus och här har jag då minus minus så det där blir plus så det blir minus 1 plus 2. Så jag får minus 1 här, minus 1 plus 2 det blir 1 och minus 1 genom 1 det är minus 1. Så k-värde 1 här det är alltså minus 1. Och sen studerar lutningen. mellan eh, den här punkten minus 1 och 0 och punkten 2 minus 2. Då kallar jag den här lutningen för K2. Och så tar jag den eh, som punkten 2 och den som punkten 1. och Då får jag K, eh, K som då Y2 minus 2 minus Y1 som är 0. Sen har jag den som är då x2 som är 2 minus den där som är minus 1 så Minus 2 minus 0 det är 2 och minus minus är plus så det blir 2 plus 1 som är 3 Sådär, och vad får vi här då? Jo, här får vi en lutning som då är minus 2 tredjedelar. Sådär! Och då ser vi att den här, vi kan kalla det för K2 här, är lika med minus två tredjedelar. Den här lutningen är inte detsamma som den lutningen. Alltså, de här tre punkterna ligger inte på samma rätta linje. Så svar. Eftersom K1 inte är detsamma som K2 så ligger punkterna inte på eh, samma linje så där.